lämnar vi Gävle. Så då nästa uppehåll och ett slutstation, Stockholm central. Tack. Okej, klockan är 10:10 och jag ska gå och lägga mig. Jag har inte kunnat väcka mig nu på kvällen eller under dagen för det finns ingen våg, men jag hoppas på det bästa. Vi ses imorgon. God natt. En fin bil man gör det, va? Ja. Mini Cooper. Jag håller på. Du kör Mini Cooper? Jo. Inne i stan, vad mysigt. Jag håller på att dokumentera min resa. Jag klarade vikten, jag vägde 83 kilo i morse. Så jag har 3 kilo till godo. Så jag äter bra frukost nu, så nu är jag laddad. Nu kör vi. Dags att byta av. Let's go.